la flèche. Oh, William, du kommer nog komma sent kanske. Husen bak, bak kanten. Ja, han hade jättelångt upp. Detta huset här borta. Förstår bort där men ingen vapen. Tror här ska vi kunna ställa på. Landa en på mig, jag är fucking död. Bra. Spring. Springer. Hittade ammo i alla fall. Du sköjer med mig. Kan någon komma till mig nu? Hallå, kan den dricka fittan? Jag har ingenting. Jag ska bara potta upp så kommer okay. Jag. Okej. Då kör vi. Vapen, ingen vapen. Oh, nice. Var det laggar? Jag har inget vapen än alltså. Jag var helt hus utan vapen. Vi bygger upp oss. Har du några vapen eller? Ja, vapen. Det är någon bakom dig tror jag. Såg. Han kommer ut och kommer till. Oh. Jag har en M4. Jag har en jag har en helt på det eller shield på sån här. Jag har tape. Jag har shield på den. Jävla vad tape du hade. Nej, jag sa det RNG hade igen i början, det var trevligt. Ja. Yeah. Same. Orungarna då. Där uppe han skjuter inåt. Är det mot dig han skjuter tror jag? Han är under dig, folk är under dig, i samma hus som dig tror jag. Jag är under mig alltså. Men där uppe. Nej, toppe. In. Till höger. Var var det mitten huset? I don't know. Jag började där, tog en loop också. En till bort bakom. Nej, det är en till där. En till bakom för alla väggar. Han är jag taggar till en till upp för berget. Ja, jag ser. Så. Är du fick han? Jävlar vad ni ljudar massa loot så. Vad har hänt? Har ju ingenting. Det jag behöver nog medium eller? Jag har massa medium. Vi gittar upp typ mot Pleasant alltså, bara dra krigar.
ska ha en launchpad på åka. Alltså, det är typ lite risk om folk ser en. De får inte se dig om du... Men det är inte som att du kan bara landa direkt liksom. Får landa direkt om den vill, eller? Nej. Fuck dig då. Lootbox. Oh my god, vad skräp det är. Woo. Fucking garbage fabrik. Måste ju vara lootad. Det går ju inte upp dit. Det var ingen bra cirkel för att gå där heller va? Jo, det var ganska okej. Plötsligt. Puss menar jag. Fan, det är loot på också. Jag har en lootbox men jag ser den inte. Det är en lootbox 150. Vad är det? Jaha. Hur långt bort är den? Nej, jag har inte. Har du plats kan du ta med den. Men du är inte maxad ens. Jaha. Det är en lootbox bakom berget 150. Jag ser folk springer i Pleasant 75. Ja, vi går och dräper Pleasure. Springer mot macken solo. Fuck han. Eller? Det är ingen annan. Väntar jag Pleasure eller? En sprang mot macken i alla fall. Kan jag springa mot lootboxen? 150. Ja, vi kan gå mot den. Granatöresörterna. Vart ligger en granatkastare där ute? Den tar jag. Det är inte oran. Borde jag springa mot 150 för det är lootbox. Ja, en shieldbot. Han går mot macken men tar den inte. Tar den du båten upp på taket. Vilken dum jävel. Då var den inte. Vart fan ska vi? Ska vi gå och kolla Loot Lake kanske? Här! Kan du dö? Knocka då? Han gick ju solo hit eller? Han hade ingenting. Det är från folk framme, folk framme. Wow, han blev uppknullad. Där. Sköld. Det är en AV där uppe också. Uppe i ett fönster. Oh my. Uppe på taket. Tagit massa sköld på.
rappar han antagligen. Folk springer sen borta 195 också. Jättetägad inuti. Baksidan, hoppa ner. Hoppa ner vänster. Nu ringer på William, jag hjälper dig. Han blev knockad. Sista i huset. Nice. Vill du av en eller? Jag kan ta. Ja, det var folk som sprang 195. Åh god, de skjuter. Skjuter 195 också. Skräp. Den här killen borde ju fan ha förbud. Det är ju bara skräp. Wow, här uppe ovanför. Han blev insta knockad. Han hade 0 HP. Jag pushar upp alltså. Fuck it. Ja, men det är deras väg. Ja, yeah, same. Du är solo, William. Det är folk som springer in i stormen vid 120 sen. Var det någon som såg det där? Vilken jävla Batman han fick äta. Folk sprang borta vid 150. Kan jag få bygga här? Jag slutar material. Vad skjuter de på du mig? Här, dum jävla? Vad gör de? Varför skjuter de på mig? Jag älskar att... Fyra ligger. Vad är det som lever om? Stormen tror jag. Jag är redo att vinna. Ja, folk 150 bygger. De blir skjuten på. Vart? 150. Fucking regnar eller är det som lever om? Ja, det måste vara det. Wow. AIDS. Se då. Bakom trägrejen. Blir skjuten därifrån, ja. Gå rakt på dem här alltså. Hänger ni med? På lite sidan och snipa. Oj, fler där uppe. Jag går och pushar upp här. En till inne där inne också alltså. Eller? Folk uppe på berget i alla fall. Jag pushar high ground. Jag går. Har du rocket launcher? Är det någon som har rocket skott? Jag behöver typ hjälp. Jag ser honom nedanför till vänster, så är botten nedanför. En kvar nere till vänster om er. Nej, höger om er. Någon som behöver något. Det kommer en lootbox på oss också. Jag tar kit för det fanns massor. Dog alla som var nere, de... Det är typ massa kukar. De som har rockets att lägga eller? Jag har 5, ligger där nere. Aha. Vahe. Har du några rockets att vila med eller använder du? Yeah. Det är folk springer, det är 210 uppe på berget. Så 10 uppe på berget. Kriga. Jag är knockad. Jag var nära på att ta han efter att knocka. Man är gunfire med någon annan, ska vi pusha dem? Absolut. Långt, men vi kör. De bygger där uppe också, han inte ser, på 240. Vi går runt vänster, ska bara gå in rakt i valen. Jag går bara rakt. Det där lär ju vara alla som är kvar om det inte är någon solohoro någonstans. Jag är inte någon bitch som en vis man en gång så. Ain't no bitch. Mm.
Announce arrival. Lol, William. Jag tror det är alla som var där, men ja, de fightades ju mot några också. Tror att det är fler som de fightades mot det? Ja. Åh, jag... Bakom, vadå? What the fuck? Fler också. Jag blev instad genom en sköld typ. Det var trevligt. Jag vet inte vart han var ens. Jag såg han inte. Nej, jag såg han. Herregud, jag har du ju kit? Ja, jag har kit. Jag har fightat bara mot dem. Chilla, jag kan inte hjälpa. Är det knockad? Ja, slåss ni. Fan, vart är det fler folk? Är de? En dog ner i 2-5. Det är bara en kvar. Är det han bakom Välin eller? Eller är han... Run uppe på berget typ, eller där de byggde. Han är här. Chilla, jag kommer. 13 frallor! 8! Jävlar. Det är 5 frallor var alltså, lite tillsammans. Jättebra. Jag kan köra en till, sen ska jag nog ta ner runt i Boatwatch.